Oh jävlar, vilken animefrilla! Man kanske skulle skaffa lite så här, lite animefrilla-aktig nu när man får äldre dagar. Eller afro! Oh, rastafari man! Man kanske skulle bli lite cool på äldre dagar. Så god afton, god folk och gott av att välkomna till nya sprudlande videon på kanalen. Jag heter Tom och idag ska vi fortsätta med The Sims. The Sims, det har hänt mycket här kan jag säga, utan att vi vet om det. Och anledningen är för att Yumi, den rackaren, hon spelar även The Sims på sin kanal. Och kolla vad ledsen hon är. Hon är så ledsen. Hon är så ledsen. Men hon borde inte vara ledsen, för vet ni vad? Vet ni vad som har hänt? Jo! Vi har fått tillökning i familjen. Som ni vet, Jumpan hade en riktig jävla kagge. Nu ser hon ju smal ut. Men tidigare hade hon en riktigt stor kagge. Och det berodde ju på att hon var med barn. Men barnen har pluppat ut nu. Så det ska bli väldigt kul att veta. Dessutom har hon även döpt våra barn. Det här barnet, jag vet inte riktigt vad den heter. Kolla vad läskigt hon åker in. Sen är ögonen. Det barnet har vi sett den förut. Och det här barnet har vi också sett den förut. Och vi har alltså fått två till. Vi har fått två. Tvillingar igen. Och vi som inte ens orkade mer om de där spårrackarna. Men vart är de någonstans? Här inne kanske. Jajamän, här är de ju. I båda spår. Åh. Två tvillingar. What's the odds? Och det här är tydligen två damer. Två fina små damer här. Jag vet inte riktigt vad de heter. Så vi ska börja med att lära känna dem. Vad heter den här då, till exempel? Kim och Timo. Vem är Kim? Okej, det här är Kim alltså. De ser exakt likadant ut, så jag vet inte ens varför vi zoomar in på dem. Och det här är alltså Timo. Kim och Timo. Okej, fair enough. Bra döpt, Yumi. Jag tror hon döpte dem efter kommentarer från er faktiskt. Vad heter de här två filurerna då? Tim heter den här. Okej, Tim. Och Alex. Tim och Alex, okej. Ja, vi får se hur det här går. Yumi har tydligen anställt en barnskötare åt oss, så att vi ska ha lite bättre ha lite mer fritid för oss själva. Vi får se hur det ska gå. Alltså, ja, Yumi, hur mår hon? Hon har lite energi och hon är lite hungrig, så vi skulle kunna göra som så att Yumi får dra ner och käka en skvätt. Hon behöver trycka i sig lite mat. Varför står det mat på golvet här? Okej, fortsätt med chips och sallad. Men däremot Tomo, den rackaren, han ligger här och sover. Och han har blivit gråhårig. Och ni har skrivit i kommentarsfältet och berättat att man blir oftast gråhårig om man inte riktigt sköter sig. Om man har misskött sig och inte tränar och så vidare och är allmänt stressad hela tiden. Då åldras man snabbare. Så, men jag tänkte göra så här. Jag känner mig lite... Fan, nu skriker ungarna här inne. Vi måste ta hand om dem. Vi måste ta hand om dem. Kan man inte... Anita barnskötare, perfekt. Kan man göra det till den med? Ja, vi ska barnskötare till varje unge alltså. Det här går ju inte annars. Fler val. Småbarnsvård. Okej. Tomo. Vad var vi inne på? Tydligen så kan man, ni berättade för mig, att man kan gå till spegeln och byta utseende. Och då ska man kunna byta hårfärg på sig själv. Vilket är bra. Oj. Vad vill jag? Men varför kan jag inte gå och byta utseende? Ah, är den där i vägen? Okej, vi behöver en vanlig spegel då kanske. Där, här borde du kunna gå. Sådär, spring dit nu Tomo. Oj, vad händer nu? Ah, okej, okay. Man kom hit när man bytte utseende. Men kolla vad gammal jag är, kolla vad typ rund jag är. Men vi ska byta hårfärg. Man kan till och med byta hårfärg med igen. Så där, jag får färga håret igen. Trots att jag är... Oh jävlar, vilken animefrilla. Man kanske skulle skaffa lite så här, lite animefrilla-aktig nu när man på äldre dagar. Eller afro. Lätt. Oh, rastafari man. Man kanske skulle bli lite cool på äldre dagar. Det hade faktiskt varit lite kul. Vilken tyckte jag ska ta? Afrot var jävligt nice alltså. Jag ska lätt köra med afrot. Men bra, då är vi blåhåriga igen. Då är vi alla nöjda. Jag är nöjd, ni är nöjd och Tomo i spelet är nog nöjd också. Jag vet inte riktigt om han är jättenöjd. Men han borde vara helt okej med den nya frisyren då, tycker jag. Ja, vi får se. Jag vill inte att... Jättemånga av er skrev också att... Om man inte tar hand om... Oj, vänta. Om man inte tar hand om barnen, då finns risken att socialen kommer att ta den.
ta barnen alltså. Och det vill man ju verkligen inte. Ja, Tommy gick och la sig. Men, herre, du ska ju sköta ditt jobb. Du ska ju ta hand om barnen. De bara skriker. Vet du vad vi gör? Jag tror att man kan åldra dem på en gång. Kan man inte det? Åldras, ska jag göra det på en gång? Så slipper de ligga där och skrika. Vi tar åldras. Så. Fler val, åldras. Vad är gymmen någonstans? Ah, nu kommer han. Ja, nu har han anlitat. Okej, vi kan få. Oj, Kim åldrades, småbarn. Ja, precis. Nu åldrades Kim. Och det ska bli jävligt kul att se hur Kim ser ut nu. Oh, vilken personlighet ska han vara? Klängig får han vara. Där har vi! Hej Kim! Tjena, tjena! Ska vi se den andra då? Nu ska den också åldras. Så har vi 4 stycken småbarn i familjen. Åh! Hur ska den vara? Självständig ska den vara, så han sköter sig själv. Hej! Hej! Fan vad nice! Riktigt, riktigt bra! Oj, ska vi se. Nu är det verkligen huset fullt där. Kolla hur mycket barn där. Det är hur mycket barn som helst. Det är helt sjukt. Vänta, vad gör Tome? Tome ligger i sömnen och skrattar och har sig. Jävla snygg för ny frilla alltså. Sådär. Kan man inte välja att åldra barnen nu också då? Det borde man kunna göra. Oj, han har problem att gå ner. Ser du det? Så ta en tupplur. Byt klädstil. Oh, byt klädstil. Nice. Jag tänker att... Eller måste Yumi gå in på honom kanske? Vi ska se. Fler val. Eller så måste man vänta. Så kanske. Man måste vänta precis som när man blir gammal. Man kan liksom inte välja att bli äldre så att säga. Men sådär. Perfekt. Tommy ligger och sover. Vad är klockan? Den är 12 på natten. Det är dags för oss alla att gå och lägga oss egentligen. Så Yumi, du ska inte ner. Du ska inte ner. Du ska gå och lägga dig bredvid Tommy och sova. Alltså det är helt galet. Det är helt galet. Kolla, det är som små jävla myrornas krig som springer runt här. Oj, oj, oj. Yumi skiter i barnet. Jag vet inte ens vad du heter. Vad heter du? Du heter väl Timo va? Nej, det här är inte Timo. Det här är... Vem var det där? Jag har dålig koll. Det där är... Alex är det där ja. Precis, det där är Alex. Och där har vi Tim. Där har vi... Kim. Åh, men... Herre! Vad kan vi göra? Jag kan gå och leka... Nej, så hon ligger och sover. Hon ligger och sover. De får sköta sig själva nu. Kan man välja att de ska gå och lägga sig? Sov. Du ska också gå och sova. Nej, vi behöver mer sovrum nu. Fast de kanske kan gå och lägga sig i stora sängen här. Nej. De får sova. De får sova i soffan. Det är fan vad hemskt. Fan vad taskigt. Be Yumi om mat. Okej, det verkar som att Alex är riktigt jäkla arg. Ja, nu sover de här så sött. Eller du skulle kunna sova här lika gärna, Alex. Okej, han får göra som han vill. Men varför jobbar inte hon för? Hon verkar ju bara springa runt och göra någonting. Hon verkar bara så här. Jag ska sitta av tiden här. Det är så lätt för tjänta pengar att bara glida runt här och inte göra någonting. Okej, nu gick hon och diska i alla fall. Det är bra. Men jag vill med att du ska ta hand om ungarna. Men that's okej. Okay. Det är okej. Okay. Hörru, varför har du ett raserianfall för? Brottas ska jag göra. Jag kan brottas med henne. Alex kan brottas med henne. Det ska bli kul. Ska vi se vad som händer då? Nej, inte prata. Du ska brottas med henne. Okej, lek. Ja, det kanske var det. Nej, vad roligt! Oj, kolla. Jag förstår att de är griniga. Hans blåsa och allting är helt fruktansvärt. Så om du, nannyn, som jobbar här, som vi betalat pengar till, Annette heter jag.
Om du skulle kunna ta och fixa så att han får mat till exempel. Det skulle vara jättesnällt. Supersnällt. Tom är uppe och far nu. Oj, vad har hänt här egentligen? Här är det verkligen någon brand. Eller jag vet inte. Var det bara skitigt då? Våran dygnsrytm är så jäkla dålig. Jag har sagt det förut, men den är nog fruktansvärd. Men... titta till småbarn, så. Men, han satt sig och spelade piano istället. Nej, du ska inte spela piano. Tommy, spela inte piano. Du ska se till att småbarnen mår bra, okej? Nej, jag sitter där och bara tar det lugnt. Jag gör ingenting, nej. Så. Titta till småbarn nu då. Men jag vill inte sitta när jag ska titta till småbarnen. Ibland är jag inte klok på Tommy, alltså i spelet. Han är precis på riktigt ibland. Väldigt tankspridd. Okej, okay, är det det jag gör nu? Jag tittar till barnen. Okej, okay, fair enough. Ska jag bära? Lägg i säng, gör vi. Han ligger och sover. Men, nej, jag vill inte göra det. Varför gör han inte det jag vill? Tommy! Läs till söms. Avloppet är smutsigt och desperat behov av rengöring. Okej, vi kanske ska anställa en... vi gör så här. Jag tror att man kan anställa... man ska kunna anställa en som tar hand om... hushållet så. Hitta jobb, säg upp, säg anlita tjänst. Här har vi. Får vi se så. Men vi börjar med att ta upp Alex så han kan sova. De andra småttingarna, jag tror de ligger och sover. Nej, inte han. Ja, kolla, vi går och bär barnen. Vilka bra föräldrar vi är. Det där, därför en millisekund så såg det faktiskt ut som att vi tog hand om våra barn. Men det var bara en tillfällighet då. Vart tog Tommy vägen nu då? Så ja! Sov lilla bebis, ha det så bra. Nu ska du sussa och tralalala. Jag är lite ont i ryggen. Fan vad gammal jag är. Arre, du ska sova! Arre, försök inte, han smiter ju! Tommy! Han smiter! Jag sitter själv. Lägg i säng. Alltså... varför kan jag inte... sådär ja. Det är bra att de gör lite saker själva också, så att jag behöver trycka på allt de ska göra. Vad ska jag göra nu då med den där ungen? Sätt ner Tim här. Okej, okay. Ja, tydligen är det morgon nu. De här ungarna har ju varit uppe hela natten. Och den måste ju sova. Han har ingen energi alls kvar. Jag måste säga att de här nya barnen vi fick. De är ju små änglar. De här två tjejerna. Bara sover så fint och bråkar aldrig. De här första vi hade, de är ju riktiga, riktiga elaka ungar. Alltså. De bara vill jävlas. Gå och sov nu då. Gå och lägg dig. Alex! Bra. Man ska bli arg på barnen. Tommy, du kan gå upp och hämta... just det, vad heter den? Den här. Väck. Och sen så tar vi och hämtar den. Ja, jag vet Tommy, vi behöver... vi behöver städa lite avlopp och grejer. Ja, det är barnens toalett. Jäklar, det ser riktigt äckligt ut. Men det ordnar vi. Vi ska ju som sagt ringa efter en... prata. Ja, men det är bra. Jimmy är lite på bra humör. Det gillar jag. Anlita tjänst. Man sitter och småpratar lite nu med. Nej, vad är det med dig då? Okej, okay, nice. Engångsstädhjälp. Schemalagd städhjälp. Reparationsservice. Självklart tar vi schemalagd städhjälp. Perfekt. Vi skulle även kunna ta och ringa... hon pratar, ah nej, den här lilla bebisen, Kim Jumison, den lilla bebisen frågar efter pappa. Vart är pappa någonstans? Han går ner nu. Då ska han göra den glad, han ska göra bebisen glad, eller ungen. Han ska överraska den, han ska... ja, bra. Reparationsservice tar vi också. Jag ska berätta en historia för ungen här. Nej, nu gjorde jag, där, Tommy. Tommy, du ska berätta en rolig historia för den ungen.
Det kanske inte kan. Ge bubbelbad skulle vara rätt schysst. Det är verkligen kaos här. Och barnen får typ aldrig gå ut. De är alltid inomhus. De är aldrig ute och leker eller någonting. Men nu börjar det faktiskt bli morgon. Så kan vi ta ut barnet hit? Sätt ner Kim här. Sätt ner Kim där så kan vi ha lite kul tillsammans. Leka ute på gården. Kanske inte så bra att sätta någon sån här poolen. Men jag är i närheten så jag borde kunna kolla. Vad ska jag göra nu då? Bada? Nej. Inte bada honom. Inte bada. Vi ska sätta ner Kim här borta. Men varför? Alltså, jag blir galen på det här. Han gör ju egna saker. Du ska ta upp Kim. Plocka upp. Kan man ställa in det här att man inte gör saker själv? Jag ska kolla det. Det borde ju gå. Vad kan det vara? Spelalternativ. Här kanske. Spelfunktioner. Totalt självbestämmande. Självbestämmande av. Ja, precis. Den här. Stäng av självbestämmande för markerad sim. Den vill jag ha. Den vill jag verkligen ha. Ska vi se. Verkställ ändringar. Så det betyder att då gör inte min sim som jag har markerat någonting själv i alla fall. De som inte markerade gör det, men sådär. Då kan vi gå upp och se till att vi ska plocka ut alla de här barnen. Plocka upp och sen tar vi att vi... Okej, måste man vänta tills jag plockar upp den. Så, och så sätter vi ner barnet här. Sätter ner Kim där. Och Yumi. Du ser arg ut, du ser trött ut, du ser hungrig ut. Så är det när man är uppe sent om kvällarna och springer runt och härjar. Du får plocka upp den här rackaren. Plocka upp. Nej, inte Tommy. Fan. Yumi ska det vara. Du ska inte sova, Yumi. Det måste du fatta. Är man småbarnsförälder så gäller det att alltid vara på topp. Du. Så. Bra. Och sen ska vi sätta ner den ungen här. Jag tänker att vi ska ha en trevlig familjestund här. Nähä? Nu beter sig Yumi också konstigt tycker jag. Plocka upp barnet! Plocka upp barnet! Så ja. Fan, blir arg på henne. Så sätter vi ner den här. Sätter ner Timo där. Nu så! Vad är Tommy då? Hä? Vad hände med min frilla? Min fina frilla! Men gud va? Nej Tommy, vad är det? Dina... Okej, jag var nog bara trött tror jag. Ja. Vad har vi jumpan då? Varför? Ja, det såg ut som jag hade blivit yngre. Nej, jag tror inte det. Visst såg det ut som det? Jag ska se här. Om vi pausar. Det såg ut som jag hade blivit yngre igen. Jag tror inte det. Nej, jag ser... Ja, kanske. Kan man bli yngre i The Sims? Det verkar jättekonstigt. Ja. Vart har vi ungarna? Where's the ungar? Vänta här nu. Jag stopp... Vänta, vart tog ungen vägen som jag ställde ner här? Vem var det? Där var en. Där var två. Jaha, han ligger och sover där. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt. Jag är lite sugen på att till nästa avsnitt av The Sims slå in fuskkoden så man slipper ta hand om dem lika mycket. Ni får jättegärna skriva i kommentarsfältet om ni vill att jag fortsätter den här kaotiska stilen som jag gör nu. För jag har verkligen följt upp. Jag tycker det är svinsvårt verkligen. Man kan ju pausa spelet hela tiden och typ så här: dit vill du gå, dit ska du gå, dit ska du gå. Och så kan man trycka igång det igen. Men jag gillar ändå att köra så det blir lite svårare. Jag vet inte riktigt. Men skriv att ni i kommentarsfältet om ni vill att jag ska lägga in fusk så att jag inte behöver tänka på mat och sånt. Utan bara gå och göra roliga grejer. Eller om jag ska fortsätta som nu. Tusen tack för att ni har hängt med idag. Så ses vi som vanligt i nästa video. Ta hand om er nu. Och ching chong!